Selin levererar sitt sista kvartal i Balder, så får vi starka signaler från Synsam, Clas och Olsson i Kanell. Och sen undrar vi oss, gårdagens noteringssuccé för Silex. Är det för dyrt nu? Ja, det här är Börsfrukost. Välkomna. Ja, välkomna ska ni vara till Börsfrukost. Jag heter Jonas Malmberg och jag sitter här med Handelsbankens valutastrateg Michel Gubel. Välkommen. Tack. Du, jag tänker att vi ska kommentera den här veckan som har gått och blicka lite framåt. Men först här och nu så kan vi konstatera att vapenvilan mellan USA och Iran ser ut att hålla dåligt. Bägge parter anklagar just nu varandra för att attacker här under morgonen, och börserna i Tokyo, Shenzhen och Shanghai, de backar på nyheten och Stockholmsbörsen ser ut att gå mot en röd öppning. Michel, Trump han hotar med nya bombningar och trots det så sticker inte oljepriset iväg dramatiskt. Är det här redan inprisat på något sätt? Det har ju, man får ju zooma ut, och har ju gått väldigt mycket. Alltså om vi börjar från februari månad, vi hade kontrakt mellan 60 och 70 dollar, så har vi fått den här lutningen, den här backwardation som vi har pratat om, och vi har varit uppe på 124. Men visst, absolut, nu har det ju lugnat ner sig. Tittar man på de här korta segmentet, de här fysiska oljekontrakten, de har ju kommit mycket närmare de handlade kontrakten. Så då har liksom, man kan väl säga att det har lugnat sig rätt rejält. Mm. Så kan vi även notera att ännu ett bakslag från Trumps tullar. En domstol stoppar hans 10% tullar som infördes här i februari. Även de här domstolsturerna fortsätter att rulla på. Är det här också inprisat? Ja, det måste man nästan tänka, för att tittar man på, går vi tillbaks till vad var det, april 25, då var det väldigt volatilt, folk var väldigt negativa dollarn och vi fick riskpremier på amerikanska tillgångar. Det ser vi inte alls, men det är ju en ny rekord på börsen i USA och det händer inte så jättemycket. Det är den långa ändan som har skjutit iväg lite grann. Men annars ser det ju ser stabilt ut. Vi har fått rapporter idag som har kommit in för Balder, Synsam, Kanell. Men först, jag tänker ändå vi måste stanna upp här och titta på det som hände igår. Höjdpunkten då var en tveklöst noteringen av Silex. Aktien steg 178% sin första handelsdag. Den största stigningen vid notering av en europeisk aktie på 5 år. Michel, hur är det möjligt överhuvudtaget? Ja, jag tror väl att man kan börja med att prisa man det rätt från början. Vi pratade om det tidigare, att den här investmentbanken kanske borde tänka om kring hur man värderar bolag i så fall. För att var det du sa 150% upp. Liksom. De har missat värdering. Alltså, man kommer ju aldrig sätta en värdering spot on, men uppenbarligen var det någonting som gick lite knasigt till. Vi har en graf här och den kan vi titta på, häpnadsväckande, men också en brasklapp för att den här priset på Silex när den här aktien gjordes, det hade inte stuckit iväg. Den hade bara stuckit iväg ungefär 100%. Men det överträffas ju bara av små First North-bolag som rusade ännu mer vid sin notering. Men jag tänker att det här också måste tyda på att det finns en oerhörd efterfrågan på europeiska bolag exponerade mot AI, chiptillverkning och datacenter. Ja, det ser vi ju andra bolag också. Så fort man liksom har någon sorts vinkling, om det är Munters eller vad det är, mot AI, man tillverkar kylningen till datorerna, men då är man också med på det. Det är bara frågan vilket bet, alltså hur exponerad man är mot semiconductors. Ska titta lite på värderingen av Silex och som vi då har jämfört med Nvidia. Det är ju också häpnadsväckande. Är det inte så att man borde sälja Silex om man nu har tjänat pengar på noteringen och köpa Nvidia istället? Alltså, det är 2 helt olika riskprofiler. Alltså, här vet vi inte, jag är inte aktieanalytiker, men jag misstänker att man vet inte hur ledningen kommer att prestera på sikt, och
vill man ha, alltså min poäng är, vill man exponering mot sektorn så Nvidia har ju bättre marginaler, de har ju bättre värdering om man får kalla det så. Och de har väl en lite starkare kundbas skulle jag misstänka. Men man får nog ta in en Silex-analytiker för att gå in i nitty-gritty. Ja. Nu vänder vi blicken mot Stockholmsbörsen som öppnar och där kan vi då konstatera att Silex, den aktien faller ner något, backar med över 10%, men handlas fortfarande över 200 kronor alltså. De rapporterande bolagen där så ser vi att Balder backar något. Vi ska återkomma till Balders rapport. Clas Ohlson är ju intressant. Jag tänker att vi pratar lite mer om Clas Ohlson senare. Men ett bolag som har lämnat en kanonrapport här på morgonen, det är ju Canel Group, alltså serieförvärvaren Canel som sattes på börsen för 2 år sedan ungefär. Där har man överträffar både omsättning och rörelseresultat. Analytikernas prognoser är ganska starkt. Även Synsam levererar en rapport där omsättningen prickade prognoserna, men rörelseresultatet var bättre än väntat. Sen har BioArctic fått en något negativ rapport, eller negativa signaler ska vi säga, eftersom deras japanska partner SI har fått en granskning av deras tilläggsansökan från amerikanska FDA. Jag tänker, Michel, när vi har det här, vi ska prata lite om, jag tänker det är intressant att titta på hur konsumenterna mår i allt detta. Clas Ohlson, de redovisade försäljningssiffror för februari-mars idag och försäljningen ökade alltså upp 14% i årstakt, 9% organiskt. Grattis till Clas Ohlson. Men är det här ett tecken på att konsumenterna trots allt mår ganska bra just nu? Det beror på vilka siffror man ska titta på, men konsumenterna, om man tittar liksom en längre serie, så är de ju fortfarande rätt så pessimistiska. Uppenbarligen så har vi ett läge geopolitiskt, vi har höga bensinpriser och hela den biten. Men man får väl ändå tänka sig att vi är på väg åt rätt håll. Nu har vi liksom den här svackan. Kommer det en lösning av konflikten, så om man tittar på, liksom, som vi har pratat om tidigare, att svenska konsumenter har ju sparat under en väldigt lång period. Så att sparkvoten har ju varit hög och då misstänker jag att det finns goda förhoppningar. Det blir en form av ketchup-effekt. Ja, så fort liksom vi får riktig fred i frågan och vi får bensinpriser som kommer ner, och då kanske det släpper till slut. Jag ska också korrigera det. Det var inte februari- och mars-siffrorna från Clas Ohlson, utan det var mars- och april-siffrorna. Kort om Synsam. Omsättningen prickade förväntningar, men resultatet på 400 miljoner var betydligt högre än analytikernas prognoser. Och abonnemangsaffären, den växte med 7% samt som churnen i Sverige steg till 3%. Nu till fastighetsbolaget Balders rapport där Erik Selin lämnar över vd-posten, och facit på Selins dryga 20 år som vd summeras till 1900%. Imponerande. Det finns en längre intervju med Erik Selin på efn.se. Kvartalet då? Ja, något svagare än väntat, rensat för att Balder delar ut Norion Bank, så ökar förvaltningsresultatet något. Och i likhet med flera fastighetsbolag så förklaras de ökande driftkostnader med den kallaste vintern på länge. Michel, jag tänker att vi bollar över det här till lite vidare perspektiv. Fastighetsbolagen, alltså vi pratar om att börsen går starkt, men fastighetsbolagen, där har det varit ganska surt länge. Jag tittade här att Stockholmsbörsens fastighetsindex, ligger ju minus 10% i år. Jag vet inte hur det såg ut förra året, det var ännu mer ner. Men och vad skulle du säga att det är ett tecken på, ett uttryck för? Tecken att vi kanske var lite högt värderade liksom för många år sedan, och kollar man på 5 år tillbaka så är det ju ner 30-40% för Balder, så att, och hela sektorn har det ju jäkligt tufft. Så tidigare har ju varit liksom affärsmodellen att man kunde värdera upp fastigheterna, du hade låga räntor, så hade du liksom flera tusen procents
peak liksom. Och sen i de senaste 5 åren så har det ju varit stiltje trots att räntorna är mycket lägre och trots att man kan prata om räntesänkning från Riksbanken. Man kan prata om räntehöjning, de pratar själva om räntehöjning. Men tittar man på inflationsutfallet och man tänker sig att vi får en lösning på konflikten, ja då är det en sänkning som kan vara aktuell också. Ja, detta om fastighetsbolagen. Alltså vi ska återvända till den heta semisektorn. Investeringarna i sektorn, de är svåra att greppa. Vi har med oss, eller du har med dig Michel, några grafer som vi tycker är väldigt intressanta. Här ser vi alltså det är capex vi ser, alltså investeringar som bolagen gör. Det här, titta på de här staplarna så är det ju vi inne i en investeringsboom som den är svår att överblicka. Ja. Och det är värt att nämna att det här är bara för de här hyperscalers, 7 stycken bolag tror jag det är. Så det är inte hela börsen dessutom. Så att det, tillbaks till det vi pratade om tidigare, semiconductors. Men det här är semiconductors investeringar i framtiden. Alltså. Men jag är tillräckligt gammal för att få någon slags vibbar av hur det såg ut för ungefär 25-30 år sedan. Man investerar stort. Det är inte säkert att man kommer få avkastning på de här investeringarna. Ska man vara orolig för de här staplarna? Så jag tror det är mycket mer solitt än vad det var på 99 refererar man till då. Värderingarna är mycket mer stabila. Vi pratade ju Nvidia tidigare. Sen klart att havererar allting så har det kanske lite av ett luftslott. Men värderingarna ser inte i närheten ut av vad de gjorde 99 för de bolagen som fortfarande existerar. Det är väl en bra början liksom, att fundera kring. Jag tänker också att det går att tolka in den här senaste tidens rally då på både svenska och amerikanska börsen som att marknaden de har prisat in, köper in den här oerhörda investeringsvågen som vi har sett här. Kommer det här elda på börsen fortsatt? Det talar ju för det. Ja, det får man väl anta. Liksom. Vissa bolag är inte dyrt värderade heller. Så att kommer det, alltså, sen är det alltid så här, nu verkar det inte som att energifrågan är stora problemet för kapitalinvesteringar för den här sektorn. Men om det är en jättesvag konjunktur, det kan vi komma till genom energisektorn lite senare. Vi ska titta på en till graf, om vi får upp den som Michel har med sig. Då är då frågan, svenska investerare, svenska sparare, har de hakat på det här rallyt? Här ser vi flöden. Är svenskarna sent på bollen här? Svenskar har varit jätteduktiga genom 20 år, men just senaste 1,5 åren så har man ska inte säga gjort bort sig, men givet liksom att man har fokuserat väldigt mycket på Trump, då har man missat mycket av den här capex-boomen och den här enorma uppgången på halvledare som vi haft i USA. Så att här ser ni ju flödesbilden från fondbolagets förening och då har vi sett att vi under över ett år har vi minskat fondflöden i amerikanska fonder och sen finns det också en sektor som inte är med här som kallas, den heter sektor, det är då nästan oftast techbolag. Så vi har ju missat det här genom att dra ner exponeringen för att vi hade läget som vi hade i april 2025 och sen har vi aldrig återgått. Så rimligtvis, vi får ju nya siffror på måndag som vi pratar om och jag misstänker att vi kommer att ha första nettoinflödet i nordamerikanska fonder då. Du är valutastrateg, vad kommer det här innebära för priset på dollar respektive krona? Jag tror att vi har ju en väldigt stor kapitalmarknad som går till utlandet kontra andra länder. Vi ligger i topp 5 om man tar bort liksom de här stora oljeekonomierna i förhållande till BNP. Så att det slår mycket snabbare i Sverige, plus att vi har väldigt bra statistik på det. Så rimligtvis är det en svagare krona, starkare dollar. Är kronrallyt över? Lite är det ju. Sen såklart att får vi en lösning på det så får du en rekyl, men det har ju vi delvis sett. För vi hade en svaga krona, nu har vi kommit tillbaka lite grann. Så ena sidan så absolut, då kommer det hjälpa kronan, men andra sidan så tror jag att det här kommer att spela roll också. För jag tror att det här kommer att vara lite större i flödesbilden. Ja, frågan är om man ska vara orolig. Vi tittar på en till graf som kanske antyder detta. Och vi får upp den här. Där var svenskarna som hade missat rallyt. Vad är det vi ser här? Jo, det är jordbrukets
insatsvaror i form av då konstgödsel, diesel och bekämpningsmedel. I den gula grafen så har vi då priser på vete, majs, sojabönor och ris på den andra. Det tyder på att priserna på de här insatsvarorna, det sticker upp först. Och priset på själva råvaran, den hänger inte med. Och det har den inte gjort här heller. Nej, och det har ju med säsongen att göra. Att man har ju förmodligen köpt in på norra halvklotet har man köpt in diesel och grejer och så vidare. Så att man har kunnat planera det här. Medan nu när vi går in i när vi går i södra halvklotet, så under säsongen juni till september, om man drar liksom väldigt brett, så kommer man behöva planera det här. Och då måste man antingen använda mindre konstgödsel eller så planterar man inte alls. Oavsett vad så går ju supply ner på majs, vete och så vidare. Det låter som att man ska köpa terminer på vete och majs. Ja, och sen är det ju som så att den handlar ju i Contango, så att delvis är det inprisat av terminskurvan, den står så där. Men min tanke är att det kan gå mer givet det läget vi har i dagsläget, om man då inte tror att det här blir löst väldigt, väldigt snart. Och den här spiken vi ser där 21-22, det är ju då Rysslands invasion av Ukraina, och den här motsvarande toppen där, berget som sticker upp 20, 25, 26, det är alltså konflikten i Iran och vid Hormuzsundet. Ja, intressanta grafer, intressanta resonemang. Vi ska tacka för uppmärksamheten. Vi kan avsluta med att säga att Canel Group, som alltså levererade sitt starkaste resultat på 2 år, den är upp nästan 20%. Medan Silex, gårdagens succénotering, den backar just nu på Stockholmsbörsen, handlas för 202 kronor. Nu tackar vi för uppmärksamheten. Vi tackar Michel Gobel från Handelsbanken. Vi är tillbaka 11:45 med Börslunch. Missa inte detta. Tack ska ni ha. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.